Stefan Olsson heter jag, som sagt, kommer från Graylink som är ett konsultföretag som arbetar bland annat med krishantering, men vi gör också mycket annat. Så jag brukar säga att det ska inte finnas ett problem som en kommunikationschef har som inte vi kan hjälpa till att lösa. Idag pratar vi krishantering. Jag hade lite egen krishantering igår, för att jag hade en grym idé på hur jag skulle inleda den här presentationen. Jag ska visa bilder på min familj, och så visade jag det för en av mina kollegor igår, som är en människa som jag respekterar väldigt högt. Och då sa hon att, kolla, nu gör du liksom den vita medelålders mannens enklaste trick för att vinna publiken. Liksom, du visar bilder på dina barn. Så fick vi skita i det. Så att du hittar den här bilden istället, som skulle symbolisera min familj idag. Och så visade det för en annan kollega som jag också respekterar extremt högt. Och så sa hon, vilken jävla svennebanan-klyscha. Men välkommen till min värld. Alltså vi är fyra, och en är lång och blå. Och en är lite kortare och lite mer färgstark. Och det är min fru. Alltså min familj är som en liten oroshärd, så att jag tycker att det kan vara en relevans att prata om det på det här sättet. Min fru är ledarskapskonsult och expert på konflikthantering. Jag är kommunikationskonsult och expert på krishantering. Så att vi brukar säga det, att liksom det är familjeissue som en biolog och en sjuksköterska löser på 5 minuter. Det löser Camilla och jag på en vecka. Varför berättar jag det? Jo, för att det blir en symbol för något som jag tycker är väldigt viktigt när det gäller krishantering. Nämligen att våga älta saker, att våga teoretisera, att våga ta sig tiden och vända och vrida på varenda sten i sin egen verksamhet. Och hitta det som är bra och hitta det som är lite mindre bra och det som skulle kunna gå käpprätt åt helvete. Och där, jag kommer tillbaka till det sen, där har en kommunikatör en väldigt viktig roll. Den gröna spaden är Erik, 9 år, som har utsatts för det i skolan som alla andra barn utsatts för i skolan också. Nämligen att berätta vad ens föräldrar jobbar med. De går runt i klassen och berättar man så. Och då är det grymt mycket enklare att vara Erik 9 år om hans pappa är bonde eller elektriker eller polis eller någonting sådär. Men när turen kom till Erik och han skulle förklara vad jag gör, så sa han att när folk inte vet vad de ska säga, då ringer de till min pappa och så säger han till dem vad de ska säga. Och lite tillspetsat är det ju det konsultens roll är. Jag kommer inte prata särskilt mycket om konsultens roll idag. Det här är ju inte ett säljmöte för oss, utan jag ska försöka vara lite mer konkret. Men det handlar ju om att stå lite vid sidan av, att finnas tillgänglig som avlastning eller som bollplank och komma med det externa perspektivet. Den lilla spaden är Elsa som är 5 år. Och hon kanske var symbolen för en annan otroligt viktig sak. När hon var 4 månader gammal så slutade hon andas. Och det kan jag berätta för er som inte varit med om det, att det är ingen toppengrej. Och den krisen som då drabbade vår familj, allting gick jättebra efter ett tag, men inte precis i början, kan illustrera att man kan vara hur mycket ledarskapskonsult man vill, hur mycket kriskonsult som helst. För när krisen drabbar dig själv, när himlen trillar ner på dig, då ska du inte krishantera dig själv. Det kan du inte. Du kan aldrig någonsin krishantera dig själv. Och ni får aldrig som kommunikatör låta någon krishantera sig själv. Jag kommer tillbaka till varför sen. Man skulle också kunna se de här 4 spadarna då som det jag ska prata om idag. Då kan den långa blåa spaden vara de 9 tips om krishantering som jag har tagit med mig idag. Som inte gör anspråk på vad de 9 tipsen som finns. Men det är mina 9 tips som jag tycker är relevanta. Men innan jag gör det så kommer jag in på 3 olika områden. Online, media och samhälle. Och titta på lite trender som jag tror påverkar krishantering och hur vi behöver förhålla oss till krishantering framöver. Och det hade ju varit världens enklaste sak att börja med att säga att ja, digitaliseringen har förändrat sättet vi jobbar i grunden. Men det vet ju alla som inte liksom har varit på exkursion i Amazonas i 10 år att det har hänt rätt mycket. Vi höll vårt första bloggseminarium 2004, så att det är klart att det har hunnit hända lite sedan dess. En sak som jag tror håller på att hända nu, för jag tycker att man får bryta ner och titta lite mer på konkreta saker. Twitter håller på att bli folkligt. Och vad menar jag med det då? Jo, i Sverige så har Twitter tidigare varit en ankdamm för opinionsbildare, för debattörer och för politiskt intresserade. Men vi ser en tydlig tendens nu att Twitter håller på att bli lite som i många andra länder där det blir en riktig utmaning till Facebook. I Sverige är det ju hälften av svenskarna som har ett Facebook-konto, men det
har tidigare sagt att det bara är ett par hundratusen som twittrar med någon form av regelbundenhet. Men Twitter håller på att bli lite som i andra länder då. Lite folkligare, titta på Melodifestivalen, otroliga Twitterflöden, så mycket bättre, samma sak. Fotboll och hockey, massor med folk som twittrar. John Guidetti, som är visserligen proffs i Holland, där Twitteranvändningen är högre tror jag, han har 85 000 followers till exempel. Så att där börjar hända någonting där. Och vad får det för konsekvens för krishantering? Jo, det vet McDonald's till exempel i USA, som lanserade hashtaggen MacDStories, som de betalade för att få. Och tanken var att där skulle man skriva om sina fina upplevelser på McDonald's. Jag tror att många av er säkert känner till hur det gick. För det som skrevs var mer av typen att ja, jag åt där i förrgår och sen spydde jag som en kalv hela natten. Och så började folk skriva det. Och så efter ett par timmar så insåg McDonald's att det här går inte alls bra. För allting handlade bara om, liksom, jag har jobbat på McDonald's och jag lovar att ni skulle dö om jag berättar de historierna. Och det illustrerar på något vis att när man ger sig in i en ny kanal så måste man förstå dynamiken. Och inte ens ett stort företag som McDonald's hade riktigt fattat det. För krishantering, vad handlar det om då? Jo, då handlar det om att det blir en ny kanal som vi måste förhålla oss till. De flesta företag är ganska duktiga på Facebook nu. Inte alla, men många. Och hantera kommentarer där. Men Twitter kommer att bli någonting som har mer impact framöver, tror jag. Bland annat då för att det är lite roligt att få en hashtag och trenda och få upp den på topplistor. Och det är klart att då skulle man kunna sänka Carema eller SJ eller någonting sånt där genom att man bara är många som går ihop. En annan trend är ju bildens betydelse. Det kom ut information bara för några dagar sedan att Pinterest nu är det tredje största sociala verktyget i USA. Efter Facebook och Twitter har gått om LinkedIn. Och Pinterest är ju en slags anslagstavla man kan sätta upp bilder. Och generellt så tror jag att det blir lite hela den här snuttifieringen som det handlar om. Att texten får liksom stryka på foten, bilderna blir mer spännande. Och visa. Jag tror det är någonting som man får förhålla sig till i krishantering också. Några veckor sedan så gick det runt bilder på nätet på sån här köttmassa som man gör chicken McNuggets av, som är knallrosa och ser ganska äcklig ut. Det finns mycket bilder på från pälsindustrin hur en mink ser ut utan päls när den är död. Och så vidare. Den typen av bilder kombinerat med en annan trend, nämligen infographics, olika typer av färdig grafik som man skickar ut, tror jag kommer bli någonting som man måste förhålla sig till som företag. För tänk om en grupp trafikanter på Skånetrafiken gör en infografik över så ofta kommer vår buss för sent och det här får konsekvenserna för oss. Och så är den lite sådär, lite rolig och edgy så att man vill liksom sprida den på Facebook eller Pinterest. Då kommer det få otroligt genomslag. Och det finns en koppling med det här med bilder till den tredje punkten med att tonen är tuffare. Och det är att det syns en tydlig trend att folk har ingen respekt för integritet längre när det gäller bilder. Man kan ta bilder på precis vad som helst och lägga ut precis vad som helst. Det här mordet som ägde rum i Malmö för ett par månader sedan, en kvinna som blev knivhuggen vid Lugnet. Där var det en av hennes grannar som tyckte att nej, men det är väl en bra idé om jag sträcker mig ut från balkongen här och tar en bild på henne. Så gjorde han det. Så la han det på sin Facebook-sida. Så det finns nu en bild på nätet, man kan hitta den ganska lätt, där hon ligger döende på marken med två poliser över sig som försöker att fixa, göra vad de kan. Det är ett exempel. Det finns ett annat exempel från Liseberg där en kvinna ställde sig upp i en av de här flumride-kanoterna. Hon blev livrädd när hon såg hur högt det var ner, så hon försökte hoppa ut, men det gick inte så hon trillade ner hela vägen. Och det finns ju två lägen där man kan göra. Man kan antingen göra som de två männen som man ser på bilden som hoppar i vattnet och försöker hjälpa henne. Eller så kan man göra som en tredje person gjorde. Gå fram, ta ett foto och skicka till 71 000 Aftonbladet och tjäna lite pengar. Och det där tror jag är en väldigt farlig utveckling som man ska vara observant på som företag också. För det kan, den här förråandet kan på sikt, tror jag, göra det rätt så tufft att krishantera i vissa situationer. Titta på Twitter. Du skulle aldrig gå fram till någon i verkliga livet och säga att du är så sjuk i huvudet så det liknar ingenting.
Men det kan man skriva på Twitter med sin egen signatur, med sin egen profil. Det är ingenting konstigt för folk. Samma på Facebook, där kan man ju sitta och skriva lite grejer på fredagskvällen efter fredagsvinet. Vilket bland annat en känd idrottsledare i Lund fick ta konsekvenserna av. Den här tuffare tonen kan göra det ännu svårare att gå in i diskussioner i sociala medier när man hamnar i en krisläge. För hur ska man förhålla sig som företag? Man kan ju liksom inte hålla på och bitcha tillbaka. Man får ju vara artig och trevlig och snäll och klok hela tiden. Men samtidigt kommer kanske motståndarsidans spiral av kritik och hat och vridas ganska många varv. Där har man en utmaning som företag eller organisation i framtiden. Hur ska man förhålla sig där? Om vi tittar på någonting annat, nämligen media, så finns det också en del trender som är ganska uppenbara. Den ökande personfixeringen har vi sig pratat om i flera år, men jag tycker den vrids ännu mer. Vi hade ju våra tråkigheter i Malmö före jul och strax efter med alla mord. Då skickade Expressen ner en av sina toppkrönikörer, Britta Svensson, som fick gå runt och sen skriva krönikor om hur det kändes att vara i Malmö. Inte hur det var att vara i Malmö eller vad som hände i Malmö, utan hur hon upplevde att det kändes att gå omkring i Malmö. Som om någon bryr sig. Men uppenbarligen så har vi en trend som går mot mer subjektivt tyckande, mer krönikörer som tycker till. Och vad som händer då i krishanteringen, då har vi inte bara att förhålla oss till att media rapporterar om att den här tankbilen har vält. Utan det kan komma väldigt subjektiva krönikor om hur jävla rädda alla är som bor bredvid tankbilen. För där bor den och den journalisten också som vet det. Och då öppnar sig nya svårigheter med krishantering. Istället för bara möta objektiv rapportering så måste vi börja hantera journalisters subjektiva åsikter också. Det har vi sett i en del projekt som vi arbetar med. Det är ju så här att jag kan ju tyvärr inte berätta så väldigt många case om vad vi gör. Eftersom våra kunder inte tycker det är så toppen att det skulle komma ut att de har haft kriser ens. Men vi har bland annat sett alltså, medieprofiler som har drivit sakfrågor för att de just är intresserade av ett ämne eller hyser ett visst agg till ett visst företag. Där jag tycker att de inte har lyckats skilja på sin roll som privatperson kontra journalist. Deadlinen är död. Det har jag snott från vår branschkollega Prime som skrev det i ett nyhetsbrev för ett tag sedan. Jag tycker det var en lysande formulering på någonting som vi alla ändå har upplevt den senaste tiden. Nämligen att nu är det inte alls så att journalisten ringer och så säger du att ja du, jag sitter i möte men kan jag ringa dig om 3 timmar? Det funkar liksom inte så länge. Det var ju liksom by the book krishantering för 5 år sedan eller 10. Nu kanske journalister redan har publicerat artikeln online, den första nyheten. Och sen så tänker de sig att de kompletterar dem under dagen med lite pratminus från er eller från era konkurrenter eller från era kunder eller brukare eller vad det nu kan vara. Så att det funkar inte längre att säga att ja du, jag ringer dig sen. Utan man måste ha ett svar direkt. Och hur hanterar man det då? Jo, då måste man ju gå tillbaka till det som jag sa innan, att titta på sina issues som man har i företaget och faktiskt förbereda olika typer av statements för vad ska vi säga om detta händer, vad ska vi säga om detta händer. Och då menar inte jag att man ska ha en färdig förklaring, utan vad det handlar om är att säga ja, vi vet att detta har hänt, vi förstår att det är ett problem, vi håller på att titta på det nu och vi kommer komma tillbaka till dig med information om ett tag. Väldigt, väldigt enkelt, basic. Men det måste finnas förberett och därför är det faktiskt lite skrämmande. Och jag kan anklagas för att tala egen sak nu såklart för att jag är konsult som säljer kommunikations- eller krisplaner till folk. Men det är faktiskt lite skrämmande om det är så att 50% av företagen inte har krisplaner. För då är de av er som inte har det riktigt illa ute. Transparensen blir total. Här skriver som en tredje trend. WikiLeaks var ju det första som började med att publicera dokument. Och de har ju gjort det med den äran men sen också börjat få ganska mycket kritik för vad är det egentligen för agenda de driver. Men vi behöver liksom inte gå till Julian Assange och det globala utan vi kan hitta trender i Sverige som är väldigt spännande. Håkan Juholt till exempel.
När han blev anklagad för att ha fifflat med sina reseräkningar så gjorde Aftonbladet som så att de beställde ut alla hans reseräkningar från riksdagen, skannade dem och la ut det som en pdf på aftonbladet.se, och så skrev de: hej alla läsare, kan ni hjälpa oss att se om vi hittar några felaktigheter i det här? Och då är det helt plötsligt Håkan Juholt mot Klabbet. Liksom. Han kan ju aldrig vinna det. Det kommer alltid vara någon som vet att mellan Oskarshamn och Västervik så är det bara 11,2 mil när jag kör. Inte 14 som han har skrivit. Den typen av transparens är spännande, där media tar med sina läsare som researchers eller opinionsbildare. Oerhört svårt att hantera för den som utsätts för det, tror jag. Men det finns en omvänd variant på det. Representerat av företaget Extra Lagom Produktion AB, som många kanske inte känner till. Det är ett byggföretag som hade byggt ett hus som de som bodde i huset inte alls var nöjda med, så de anmälde sig själva till programmet Byggfuskarna i TV4. Och vad gjorde Extra Lagom Produktion då? Jo, då anlade de moteld. När TV4 intervjuade dem så filmade de själva hela intervjun. De skapade en sajt där de la ut all mejlkorrespondens mellan dem själva och den här missnöjda kunden. När TV4 sen visade, eller hade tänkt visa programmet, Extra Lagom Produktion fick se de 2 minuterna som den 1,5 timme långa intervjun klipptes ner till. Då valde man att lägga ut hela den 1,5 timmes långa intervjun oredigerad på sin egen sajt och hänvisa till den och säga att ja, så här är det, så här gick det till, och där kan ni själva se vad vi sa och hur TV4 klippte ihop det. Och det är en trend som inte är helt ovanlig bland företag och även kommunala organisationer, att man ställer upp en egen kamera när TV kommer och ska intervjua, och så filmar man av alltihop. Det är ju någonting som jag tror rättar gallfeber på journalister, men det är samtidigt något som du är din fulla rätt att göra. Så den typen av transparens tror jag är... Vi får se väldigt mycket mer. Dels att man involverar läsarna på ett sätt i research eller i tyckande, men också att man som företag på något vis anlägger moteld. Carema gjorde det med sin blogg till exempel. I samhället då, vad händer där som man skulle kunna dra några växlar på? Jo, man skulle kunna tänka sig att äktheten håller på att ta revansch. Vad är det då? Jo, alltså alla hipstrar på Möllan med självaktning stoppar sina egna korvar och bakar sina egna surdegsbröd. Och det är en trend som har spritt sig till många andra också som bakar. Det bakas surdegsbröd i Bunkeflo och i Klagshamn och i Höllviken och i Östra Göinge och överallt. Där finns en superstor trend kring löpning och längdskidåkning. Man ska ut i naturen, back to basics. Hej och hå, nu ska vi ha det bra igen. Och jag tror det är en motreaktion mot den här liksom stekarkulturen som har rått i ett antal år. Där det har varit, alltså har man inte sin Porsche 911 GT2 så är man inte något att ha. Så är det lite där jag bor i Höllviken, men man får ta det för att rätt fin strand. I alla fall så är det så att jag tror att vi kommer få se en vänstersväng i medieklimatet i Sverige. Titta på Stefan Löfven. Han behöver inte göra någonting. Alltså han är inte Håkan Juholt och han är inte Fredrik Reinfeldt. Det var en debattör som skrev för ett tag sedan och undrade om det blir spår i snön när Stefan Löfven går. För att han är liksom helt osynlig och han har ändå fantastiska opinionssiffror. Jag tror det finns en kriströtthet. Jag tror att nu har vi liksom haft Anders Borgs tagelskjorta på oss så länge. Och det har varit så mycket besparingar och det har varit så mycket kriser. Och det har varit hej och hå. Och vi har liksom alla accepterat att ja, men nu lägger de ner i Borås. Ja, men det är ju kris och det är klart de måste göra det. Eller ja, nu är det 6 timmars kö på akuten. Ja, men det är ju kris och det är klart att det måste vara det. Jag tror det kommer en motreaktion där. Det var min egen spekulation. Där det kommer bli mycket, mycket tuffare för företag eller organisationer att göra omstruktureringar, göra besparingar, lägga ner. För man kommer bli ifrågasatt på ett helt annat sätt. Det kommer gå tillbaka till den här liksom arbetarrörelsens värdering om att nej, du rör fan inte mitt jobb. Från att det kanske har varit ett tag nu att man säger att ja, jo, det är ju kris. Vi får ju hjälpas åt. Det är en sak som jag tror vi får se mer.
Det här missbrukat ordet crowdsourcing här, det handlar ju egentligen om kanske mer programutveckling och så vidare. Men vad jag menar är att vi kommer att få se tydligare, och redan sett delar av det, tendenser till att vi går samman på nätet och försöker avgöra sakfrågor. För var man partipolitiskt aktiv, det är man i princip inte längre. Ungdomsförbunden och politiska partierna har jättesvårt att rekrytera medlemmar. Däremot är folk tokengagerade i sakfrågor. Och det finns ju hela internet som en plattform för det. Där kan du hitta dina jämlikar som också är mot dödsstraff eller för FRA-lagen eller vad det nu kan vara för någonting. Det har ju varit så tidigare nu, de första initiativen jag har sett, SOPA, ACTA, FRA-lagen, det har handlat väldigt mycket om rättigheter på nätet, tillgänglighet till information på nätet och så vidare. Och det är rätt naturligt att det börjar där. De som är bäst på nätet är också de som är bäst på att utnyttja hur man driver opinion med hjälp av nätet. Jag tror vi kommer att se väldigt många av de här offline-typ debatter som kommer komma nu mer. Om vård, om skola, om omsorg eller vad det nu kan vara för någonting. Det ligger bara i sin linda det här. För folk orkar inte vara aktiva i ett parti. Men man kan ha väldigt, väldigt starka synpunkter på hur vård ska bedrivas eller hur skolan ska se ut. Tredje punkten som jag har med här det är att jag tror att, och det är kopplat tillbaka till det som Karin frågade mig innan, jag tror att det blir fullständigt självklart för alla företag och organisationer att visa vilken roll de har i samhället. Det kommer inte funka längre bara vara ett företag som vill tjäna pengar. Man ser i media hur företag som Lundin Oil får storstryk, Vattenfall och deras brunkolsbrytande i Tyskland och Polen eller vad nu är, blir otroligt kritiserade. Många andra företag har ju inte heller något liksom samhällsengagemang. Så kopplar vi det till den här påstådda lilla vänstersvängen som jag tror på. Och en annan trend om äkthet och dess betydelse. Så tror jag att vi kommer att se att har man inte som företag ett äkta, genuint samhällsengagemang i någon fråga som är relevant för ens egen verksamhet, så blir fallhöjden enorm om man hamnar i en kris. För om du har byggt ett samhällsengagemang, om du är ute och engagerad i olika typer av kommittéer eller uppdrag, ja, men då har du ju ett nätverk när krisen kommer. Folk som gillar dig sedan början och som faktiskt kanske inte bara kommer börja tokhata dig för att någonting har gått fel någonstans. Så att det är ett sätt att förebygga en kris också, att ha ett genuint engagemang. Och det är ett av de viktigaste råden faktiskt från oss till våra kunder just nu, att ha det äkta, genuina engagemanget. Många tror fortfarande att det handlar om att sponsra FC Rosengård, så är man hemma liksom. Det är inte riktigt så det går till med CSR. Det var egentligen mina trender kan man säga som jag då har snudat på. Corporate social responsibility, alltså att företagets ansvar. Man brukar prata om tre delar. Att du har din ekonomi i sund ordning, att du har ett miljöarbete som är vettigt och att du har en etikpolicy eller ett etiskt arbete. Och då pratar man ofta om att man då ska se. Man får inte se företaget frikopplat från samhället, utan man ska in som en byggsten i ett samhälle. Är man ett trafikföretag så kanske man ska ha engagemang inom trafikutveckling och så vidare. Så tänkte jag gå över till 9 praktiska tips om krishantering. Och som jag sa innan, det här är mina tankar, så 9 punkter som jag tycker är viktiga. Det finns många andra, till exempel att man måste ha en krisplan. På riktigt. Alltså det är inte för att jag är konsult. Man måste ha en krisplan. Men det tar jag inte upp här nu. Man måste göra sin omvärldsbevakning med både kikar och lupp. De flesta är ganska duktiga på att titta på sin verksamhet och konstatera att jo, vi kör tankbilar med golvlack genom stan. Och om den välter så är det inte bra. Och då måste vi agera på det här och det här och det här, det här sättet. Eller vi bedriver vård av personer i livets slutskede. Och skulle vi missbruka deras förtroende på ett vis så är det inte bra, och då måste vi agera på det. Det är visst ganska basic. Men det många missar, det är det här
trendspanandet som jag försökte mig på innan och titta vad i vår verksamhet kan drabbas av någon annan. Vad kan hända med lagar och regler i samhället? Vad finns det för trender i samhället som kan påverka oss på kort och på lite längre sikt? Så att vi möter ofta företag som är duktiga på att titta på den egna verksamheten, men sen kanske har fullständigt missat att det kommer en annan trend som kommer förändra sättet vi jobbar i grunden. Och det behöver liksom inte vara på nivån facit på 70-talet när de liksom framhärdade skrivmaskiner som det bästa redskapet för att publicera, utan det kan vara mycket mindre grejer. Ett annat tips som jag verkligen skulle vilja ge, som jag stöter på ofta, det är att du som kommunikatör, du måste ta makten över dina egna kanaler. Och det kan låta lite självklart, men det händer väldigt ofta i ett krisläge att det visar sig att den enda som kan uppdatera webbsidan, det är Marcus på IT-avdelningen. Och han har semester. Man får inte tag på honom, för han är Amazonas. Vad gör man då? Kommunikatören måste äga alla företagets egna kanaler på det sättet att ni måste kunna påverka innehållet, ni måste kunna uppdatera det, ni måste säkerställa att det ni vill få ut kan komma ut. Och är det då att ni har en obstinat IT-avdelning som sätter sig på tvären där, så mejla mig så ska ni få en punktlista med argument. Så att det måste bara vara på plats, och det är så många företag som inte har det. Sen måste du som kommunikatör definiera ditt faktiska ansvarsområde. För det är en tendens vi ofta ser att eftersom kriser handlar mycket om kommunikation, så blir det kommunikatören som blir någon slags krisgeneral. Och det ska inte kommunikatören vara. För den där tankbilen som välter till exempel, det är miljöchefen som förstår de faktiska konsekvenserna av vad det skulle kunna innebära för närmiljön. Det är produktionschefen som förstår de faktiska konsekvenserna av att ja, nu saknar vi 14 kubikmeter lack här, så nu får vi stänga produktionen. Och så vidare och så vidare. Det måste finnas en krisgrupp på företaget där rollerna är definierade, och er roll som kommunikatör är att handla om kommunikationen och inte så mycket mer än det faktiskt. Det tycker jag ni ska framhärda i diskussioner med ledningsgrupper och era kollegor i dem. Sen måste man alltid föra en loggbok över det som händer. Man kan klara sig igenom en kris fullständigt utan en loggbok. Jag har sett många exempel på det. Men det som händer sen är att nästa kris som kommer, den blir ju precis lika jobbig, för man kommer inte riktigt ihåg vad man gjorde i den första krisen. Loggboken behöver inte vara svårare än att man gör ett Excel-ark där det står vad vi har gjort, vem som var ansvarig. Men bara så att man har med alla momenten. Vi skickade ett pressmeddelande klockan 15.22. Åsa blev intervjuad av Sydnytt klockan 16.13 och så vidare. Men bara så man liksom har förloppet klart för sig, för då blir det så otroligt mycket enklare att utvärdera sin krisplan, hitta nya processer som kanske är starkare inför den kris som kommer nästa gång. Stora företag är ganska duktiga på det här. Mellanstora och mindre företag är inte så duktiga på det. Sen var det där jag sa innan om att man inte ska låta någon krishantera sig själv. Jag kan säga Ulrika Schenström, Lars Danielsson, Mona Sahlin, Sten Toljfors nu senast spelade ut barnkortet. Det gick så där. För ingen som riktigt trodde på att det var att han avgick som försvarsminister för att hans barn blev ledsna när de såg pappa på TV. De tänkte att kanske hade något med Saudiarabien att göra. Men det är viktigt att, som jag sa innan, om ni själva råkar ut från kris, då måste ni ta ett steg åt sidan och försöka få någon annan till att hjälpa er. Och jag menar inte att då ska ni ringa mig, utan ni kan fråga någon annan på företaget, någon som kan hjälpa er och ge perspektiv, eller vänner, folk ni känner som andra kommunikatörer. Och ni får aldrig tillåta att er vd eller organisationschef eller vad det nu kan vara krishanterar sig själv. Vi har sett massor med exempel på det där det liksom är vd som är ifrågasatt. Här har vd låtit sig bjudas på golfresa, hittar vi på, av någon leverantör. Och det är inte bra. Då ville han själv krishantera detta. Och det funkar inte, för han har ju inte perspektivet. Han har ju inte en aning om vad folk tycker, för han tycker det var fullständigt naturligt att nu har vi jobbat med den här leverantören så länge, så det är klart att vi ska kunna ha lite trevligt ihop också. Där måste ni framhärda som kommunikatör att du får inte krishantera dig själv. Vi måste sätta in någon annan som gör det istället.
När man pratar krishantering och kriskommunikation så landar man hela tiden i Janne Josefsson. Och det är liksom, farligt. Det är inte jättemånga företag som får träffa Janne Josefsson om man säger så. Men det är väldigt många andra som har kris i alla fall. Det är farligt att överskatta medias betydelse. Det är farligt i en kris att sätta sig och tänka att hur hanterar vi detta? Vi måste ut med ett pressmeddelande. För era viktigaste målgrupper i en kris, det kan mycket väl vara kunderna, eller användare eller brukare, era leverantörer, medarbetarna. Och så finns media med som en målgrupp de också. Men det får inte bli så att man lägger hela sitt fokus på liksom, vad ska vi skriva pressmeddelandet, och så glömmer man bort att informera sina kollegor och alla andra i företaget om vad det är som har hänt och vad ni försöker göra åt det. Jättevanligt misstag. Ser det nästan varje gång en kris. Och det är ju för att media har sån slagkraft, och det är för att vi har fått sociala medier som helt plötsligt ger en sån otrolig impact när någonting går snett. Som folk landar i att ja, vi måste hantera det externa. Det interna är minst lika viktigt, oftast det viktiga skulle jag påstå. Annan viktig grej är att skilja på need to know och nice to know. Jag kommer inte på något riktigt bra svenska uttryck för det här. Men, ni ska bara skriva det i ett krisläge i er kommunikation som faktiskt har exakt bäring på det som har hänt och det som kommer hända nu. Och förklaringar. Allt annat fluff ska skalas bort av flera olika skäl. Ett, för att folk är upprörda och inte har tid att ta till sig information på ett riktigt bra vis. Och två, för att i vartenda krisprojekt som man jobbar med så jobbar man med advokater. Och ju mindre text det är att godkänna från advokat, desto fortare går det. Det låter lite krasst, men så är det. Lite text, koncentrerat, snabbt. Då kan alla som ska tycka till snabbt. Och sen får ni ut materialet istället för att det ska dras i långbänk. Sen tycker jag att man måste våga ta diskussionen online i ett krisläge. Man måste våga gå ut och titta i sociala medier. Vad sägs om det här då? Vad tycker folk? Och man måste gå in efter att ha lyssnat av ett tag och börja bemöta det. Och som jag sa innan så är det en ganska tuff och rå ton. Och där gäller det ju verkligen att man inte faller ner i det också. Liksom. Börja hacka tillbaks. Utan det här stiff upper lip är det som gäller där. Sakligt, tydligt, duktigt. Svara. Och försöka nonchalera. Så hoppas att det liksom faller tillbaks på dem själva som skriker högst och använder de fulaste orden. Min sista punkt. Låt känslorna vara med. Visa empati. Till en viss gräns. Man får aldrig bli blödig i ett krisläge. För det verkar inte seriöst. Det verkar som att man försöker dölja någonting. Man ska naturligtvis visa att man har förstått konsekvenserna av det som har hänt. Att man tar det på fullständigt allvar och att det är otroligt viktigt för er att åtgärda det. Men det får liksom inte slå över i någon slags hjärta-smärta-kommunikation. Det blir inte bra, det är inte rationellt och det är, kan slå tillbaka på en själv. Men en annan känsla som jag tycker ska vara med när man jobbar, men inte, kanske inte under en kris, men inför kriser i krisen, det är faktiskt humor och glädje. Och det kan låta lite konstigt. Men det vi ser när vi kristränar folk är att om man liksom lägger in ett element av humor, någonting som är lite crazy, då tar folk till sig de här processerna och rutinerna mycket enklare. Det är, man skrattar och det blir liksom roligt och kristränar. Det blir inte så fruktansvärt allvar. Så det är mitt råd. När ni förbereder er inför kriser, låt humorn vara med lite. Försök att ha lite skoj. Det ger nya perspektiv. Och det hoppas jag att jag kan få gett er också. För nu har jag inte mer att säga alldeles just nu. Tack Stefan.